Kommer vi vinna den här matchen eller? Ja, jag kommer i alla fall. Absolutely, bruh. Vi går igenom! Cracked. Hello guys. Hello guys. Hello guys. Do you wanna go A? Go. Go short long. Affirmative. Agreed. Go short or long. Forward. Smoke. Let's go out long. Let's go. Kolla out. Nu. Kolla nu när jag dör. No, guys. Jag blev nice fucking idiot. Nice. I'm throwing smoke. Oh, leave. Men vad fan? Han bombar. Sluta ta med en jävla chans. Ace då. Blend, watch blend. Ja, det var för alla frallor han tog mig. Ja, men jag ville faktiskt inte dö heller. Alltså jag älskar när folk vill kicka folk efter en runda. Oh, please kick! Please kick! Oh my god, please kick! Alltså du, vi kör ett game. We will make them cry! Så torskar vi picken på train. Så torskar vi nästa runda. Info, oh please. God, this team is so bad. Risa. Ja, Risa, please. Alltså. Han bara kick, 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 kick. Lät han sådär. Flashback! En nedre. En nedre? Smoke! Kan vara, där sådär. Tob. Please, kick, kick, kick. Varför inte bara liva? Varför inte bara liva? Ja, det ser man tar över... Jag kan inte över B. Nej! Jag kan inte över A. Jag kan inte över B. En är träffad mid. One is hitted with the scouter. Jag kommer att bomba i B. Jag kommer att bomba i bomben här. Herr Durkslag. Han är Gus. What is this Gus? Blending. No, that's graffiti. Ja, två. Nej, en nog. Nej, last day side. Jump it down, easy. Black Mamba. Black, black, suka black from Mamba. Det är sju frallor. Det är jättebra! Yes! Let's go, my brothers! I'm throwing smoke! Flashback! Wonk! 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 Nice. Lonk. Va? Haha! Jo. Vart är, vi har inte bomb än. Åh, oh, vad kul så kom han där. 71, han var skadad 71 och sen. Trött eller? Ja. Trött eller? Är bajs eller? Bajs eller? Leder. Sju från dig. Vad skröt vi. Bra teammates. Okej, vi är långa nu. Jag gör allt här i världen. Jag behöver en schysst flash, Marcus. Va? Jag behöver en support flash. Support flash incoming, bro. Skiff. Det är Herring som är bakom det.
throwing a flashbang. I'm throwing it. Look at that one. Long. Go, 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 long. That's being an asshole. Lonk. Lonk. I'm throwing a grenade. Plant A, plant A. One CT and one mid. CT side. Vart är han? Dur, go short! Han är på sig. What? Plant A. Shut up, Russia. Jag tror han står mot CV. Ja, nu kan han vara vart som helst. No, don't do it! Fan vad knackigt! Fan så jävla rita! Åh lord, vad rädd jag blev. Alltså fan vad du steppade ju! Ja, jag tyckte också det. Men jag trodde att du hade sett mig då, för han vände sig om typ lite halv. Ja. Springa, men han sköt. Stoka blet. Stoka blet, rostig varier. No sound, no sound. Flashback! Alltså, varför P90 rush? P90 rush lanka. Då kommer han. Bonkratov N1. Bonkratov, Bonkratov. Throwing a flashback. Menar. Knacks. Så lägen. Shorts. Du har to. But he is going to die now. Herr Herring. Hey. Herring. Ennis. Lyckat bak. Han lyckat. Go. Go, go, go long, go long. Long, go, go long, go long, go long. Alltså, ryssar de blir CP alltså. Det är fan konstiga. Det är såhär, de låter till och med aggressiva. Bara för att, bara göra sig, alltså såhär. There's no reason to be bad, I guess. Nice. Asså. Alltså, I just did fire, bruh. Yeah, but you got to plant that bomb, you know? I need to drop. I don't care, man. Bonkratov, Bonkratov. Vi har, vi got two AWP, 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 AWP. One B. Ska vi gå ut eller? There were two on B. Please don't call one if it's two, man. Guy is on B, go take bomb to B, guys, what the fuck? Go B, go B! We shall overcome! Awesome, ska grimsa en... Va? Asså! Vänta, du fyra skott ju. Ja, det gnistrar, alltså det är såhär, klonk gnistrar till när det sköts. Go B, please, please, go B. Du kan f... ja, ak... ja. Alltså, det är fett random att det är delfiner på den här, alltså. Det är fan lite weird. Because he go off long. Oh! Three. Smoke. Last day.
Alla var alltså. Jag tror att det skulle grejer som dig. Just take one to B. Last take, go B. Nice. Got to shoot, shoot. Must shoot AWP. Som vi tar över B då. I see our enemy. Jag kommer efter med bomben. Glassa ner lite. Yes. Flasha in. We must move. Alltså kom igen Arvid, du ska prestera bättre. Vi kör dubbelflash där. Tobi, Tobi. Där. One B. One B. Oh, wow. Dåligt ju, not to flash. Flashback. Wow, oj. Vad fan var det där för jävla bajs? Sorry. I am planting the bomb. I plant AWP. Nu sa han att jag tror att det var. Ja, sen sa han 1B nu. They are on short mads. Guys, short, short. Fan. Jag har ett HP alltså. Tot ett spawn, tot ett spawn. Tot ett spawn. Spawn. To spawn. Dolly, en är till spawn. En kliv, han kommer in mörka nu. Båda går mörka. Oh, här är ring. Last guy mörka as well. Dork, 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 dork. He can't the fuel. Snack. You gotta take the Aquamarine revenge. Of course not. You gotta take it. You gotta take it, mister. You gotta take it. Gotta love. Alltså jag sitter så jävla långt ner, jag pallar inte. De är bort nu redan. What the fuck is it? Alltså T-sidan på D2 är så jävla enkelt. Det går bra. Move it, move it! Pallade inte åka på moves. Det är skitbra inte. Alltså skitbra inte, men det är förvånad att det går att spela. Alltså för att game är ju väldigt bra. Det verkar ju ingen lag alls. Grenade! No, because I play with AWP. AWP. Hey, ska vi jobba upp lången eller? Jag har bomb. Ja, jag pushar med bomb nu alltså. Two plant, one plant, one plant. Low HP. Fitta. Plant A, low HP. Ja, båda två på site. Två på site. Go away, go sista away. Sista är offside, men bomben är där som vi måste ju. Ah, sista där. Oh no! Nice. Nice. I know you're fleeting girl, I know you fear all the way. Think about it. You're a drop. Have a drop. Drop. Thank you, my friend. Drop. I play AWP. So alltså Lasse, du bara, jag kan inte sikta. Cool. Flashback! Go B! Go B! 1B! Det går alltså förvånansvärt. Oh! Han har pianister! Var det fan igenom? Det är som en picka. Nej! Wow! Jo, nu är han. Going lower. No, he's not here. Fan, jag trodde jag hade en lillmark. Hallå! Chappie. Chappie. Hey. Hey. Vad är det? Den är på sajten. Kort. Tror jag en är testad. Oj. Jag blev skjuten när jag stod i testpån. Gud! Blip! Shut the fuck up. Dark. Lassi. Oh. Två sista, en var korta, en var på site. Great. Bra, genom. Du har flash. Throwing a flashback. Och så var han där. Oh, kolla skottet. Det satt ju där han var, fan. Vad skit. Det var en rush. Jag har fan gått. Det är liksom det också såhär, vi leder med 9-2 och de blir såhär oh my god, what the fuck, oh my god, what the fuck. Det är såhär, men han var...
Vi skiter och kopierar. Let's go! 9-2 som T liksom. Det är acceptabelt. T-map. Oj. I'm throwing smoke. Kan jag planta? Kan jag planta? Throwing fire. Blending. Asså, alltså, kastar den på mig. Ute. Du kastar den på molotov på mig då. Throwing a flashback. Oj. Wall tror jag. Jag vet inte om jag kommer in där. Vad har vi? Jag ska göra det. Efter det. Jag sailar. Kill Biggie! Ja, det är bra. Står ju säkert här, eller hur? Terrorists win! Jag hör inga explosioner. Tassa, jag tycker inte om att höra explosioner. Jag tycker det är rätt. Fan vad vi plockar dem i mörka botten. Samtidigt. Jag vet exakt fan, samtidigt. Jag fick någon assist på någon. Jag vet inte, jag sköt bara på en snubbe. Nej men det var, du dödade en bot. Let's go, let's go! Flashback! Flashback! Throwing a flashback! I'm throwing smoke! Varför kollade jag inte bilen? Varför kollade jag inte bilen? Helvete, han satt bilen. Titta bil. Oj. Nice. I like you, you are a very nice person. I'm throwing a flashback! Bonka drop. Bonkra drop. En nät också. Bild på en halvnaken tjej. Klassisk gris. Smoke! Oj! Go for the kill, man! Grenade! Ja, du har ju inte gått med det. Nej! Va? Men varför hetsade han där? Jag vet han inte. Hade bomben. Ja, jag vet inte. Men jag fattar inte. Jag tyckte det sköter bra. Ja, jag med. Jag kan här. Nej. Tyckte inte. Burkslag. Det är vi då. Mm. Okej, okay, entry på B. Douglas, kör. Let's go, let's go! Yeah, Ponkrato. Var det också Dogge eller? Yeah. Crimson Web eller? Yeah. Wow, vad han ägde mig. Annars för nu dödsuppet på mig. Vad fan, ta bomben, ta bomben och kom. Ta bomben. Ja, vad fan, är clear? Smoke! Det är clear! What the fuck? Det här hörde jag inte när smoken poppa. Yes! Jag var där hårt. Ah, han har sprungit. Han är sagt. Tro på Douglas, kom. Nej, jag gjorde fan inte det. Alltså inte alls faktiskt. Nej, Ponkrato! Vad gör Ponkrato? Oh! Ja. Oh! Oj. Oh! Oh! Oj! Bomb has been defused. Men det är till. Ja. Du vill ha den här. Kör med en Glock också. Här, ta det. Let's go, victory. Oh, jag är scoutmaster. Grenade.
Nej, jag fick ett skott på honom i alla fall. Fan vad tråkigt. Ja, jag jump shotta. Men han tog mig i luften. Jag fick ett skott. Skicka ut en. Ett skott med donken så är han död om det är han. Där har vi han. Hej då. Så är jag på en kratom. En short, short. En lite short. Minus en short. Där ja. Avrättning. Så där jag går bara 11-4 snyggt. Nu tar vi sist. Nu tar vi fem. Vad många blir det? Man kan vara fem. Fem snabba. Fem. Bang bang bang. Och kolla vem som ligger först i poängmässigt. Lasse. Här går det P2000. Fan. Bannar man någon den? Bang i huvudet. Fan vart dog. Kan man skjuta snabbt med den? Let's go people. Kör. Fire in the hole. Ja. En blå. Jag backar till short. Timing. Too long. Oh! Oj. Nice. Noob. Fan vad du har suttit och gibbat FIFA länge nu. Kör för det. Det är någon med mig som CS-hattar. Nej. Just det, piece of shit weapon. Move it. Nu blir det HE alltså. HE är långt. Jag har en 5-7. Nej, jag hade en. Oj. Jag vet inte fan vart den där hamnar. Ja, de går upp igen. Nej, helt lång. Lång. Nice. Vad fan hade han för vapen? Sista här. Last guy has 30 HP on of his life left. Grenade out. Bomben ligger någonstans. Borta. Alldeles korrekt. Bomben ligger någonstans. Var det han? Jag blev fan nojig där alltså. Oh, fy fan! Det är på långa mening. Go! Watch your deck. Blank down smoke, going flashbang. Decoy. Steps. Long over here. Bomb is over here. Bomb is dropped and long. Yeah, smoke. Lägger en smörg CV. Så där ja. Han droppar bomben. Bomb long. Bomb is dropped. Steps and short. Hade han AV? Oh, en till short. Aj, där backar. Vad fan, kvar i T-spår? En i T-spår, gå på långt. Knacket. Sista är lång. Ah, han har väl. Nice. Va? Klickar man dem? Wonk! Bra match. Kan man uppgradera på skutten? Nej, det ska vi inte ens till. Alltså, får man mindre typ alltså XP alltså till rank när folk blir kickade om man ser dem bottar?
Det är fan, i sådana skulle vara fett jobbigt. Här kommer jag från andra hållet. Fan, vad är det? Nu ska jag upgrada. Ja, jag är in. Ja, jag blev örn! Hej! Oj. Sådär, då var man igel, vet jag. Enkelt. Kassade? Fy, lol. Ja. Weird. Snyggt jobbat. Nice. Ja, nu ska jag satsa shotgame. Ja. Jag måste ha... Ja. OB ville vara med. Om vi skulle köra till oss.